befinner vi oss i Södertälje. I jakt på Sveriges bästa ljud. Så här står vi utanför Stark. I'm living in a 21st century. Tjena. Kom in, kom. Vi börjar med omklädningsrummet. Jävligt litet faktiskt. Faktiskt. Mycket utrymme för att byta om som många gym liksom. Det fattas hos många. Ja, jävligt nice. Sen vi måste väl också bemöta elefanten i rummet. Vi har inte kopierat Martin. Som vi sa i den senaste videon, Armed and Dangerous, att vi hade planerat det här sedan ett tag tillbaka. Och det här är även ett gym som har stått i vårat testa gymdokument sedan sommaren. Däremot så blev det ju inte av förra veckan eftersom att jag var sjuk som ni såg. Så att det blev fördröjt. Så att det här var inget koncept vi snodde. Konceptet är vårat, det var inget. Ja, nej, men, precis, men vi har inte snott gymmet. Vi snodde inte gymmet från Martin. Men ja, det är klart, det ser ut så, antar jag. Yes. Idag som vanligt är det bröst på schemat för att det är testa gymvideo och det är det bästa att träna. Ja, och vem fan gillar inte push helt enkelt. Ja, Jag börjar med lite pre. Jag tänker, jag har ingen shaker för jag ska bara fylla den här med vatten. Jag orkar inte längre. Jag tröttnar på den. Vi mätte upp det här var 3 skopor. Kör bara. Med händerna. Ställa på en del vatten. Det här är obligatoriskt också. När din PVO tar slut så då drar du inte upp alla skopor, du dricker ur burken. Åh jävlar vad den kuppar din röv alltså. Fan, jag sitter den kuppar mina cheeks. Fan jävla bra stol. Men vi kör. Det är verkligen bra eller praktiskt att dricka ur burken, men det är coolt. Jag kan ta en liten så här dunderhonungs. Man känner sig så jävla viking. Det han, har du lagt ner bollen i den? Ja, man måste ju skaka runt. Han har lagt ner så här shakerbollen. Ja, annars blir det ju grovkornigt. Det är inte senap direkt. Det blir på något sätt godare ur burken. Det är så jävla viking att sitta och bara... Hur? Vi är dumma i huvudet. Okej, så att så här är det. De har inget liksom, komma hit och kör ett pass som vi har gjort tidigare. Så vi fick faktiskt komma in helt gratis också. Och det måste vi ändå ge dem en galen shoutout för. Stor alltså, jävla... De lät oss träna gratis här idag. Så det är riktiga riktigt plus. Ja, verkligen. Ja, precis. Det är ju ett riktigt bodybuilding-gym så att säga. Mm. Så vi vet faktiskt inte om det finns liksom, en tävlingsbänk. Så vi kanske... Jag vet inte om vi skiter i bänken idag om det inte finns. Eller hittar vi en tävlingsbänk så kanske blir det 2 tunga sets liksom. Ja, om inte mer. Mm. Ja, vi går ju, vi kör ju också Vici Programs. Jag har tänkt på det ändå. Min bänk har gått... Alltså jag har inte sagt någonting om Vici för att jag inte tänkt att jag har gått jättebra hittills. Jag har kört 3 eller 4 veckor. Jag har gått ner 4 kilo totalt för jag har varit sjuk hela tiden. Och jag har ändå gått upp 10-15 kilo i bänk. Så att progressen är egentligen rätt så sjuk. Men jag har inte tänkt på det. För jag har gått från att faila 110 till att ta 120 på 1,5 månad ungefär. Och då har jag tappat 4 kilo också. Vilket är galen progress egentligen. Ja. Så att programmen funkar. Bra nyheter och dåliga nyheter. Ingen tävlingsbänk här. Men de har jävligt goda maskiner. För det är ett bodybuilding-gym. Så vi börjar på den här istället. Come on baby, let's go get another fucking stain. Beat them with the chain. Feeling good up in the rain. Error, error, B. I be killing bitches till the end of me. Choking on your words. Tell you when it's gonna hurt. I'ma break your heart. Freddy gonna make you fucking split the... Tror man har det här, eller? Ja. Hör man det? Han är... Okay. Kill yourself! Tryck då. Ja, men nej, jag har dig. Vaa! Där sitter. Hårdaste striderna. Nej, jag vill ha en hemig. Det är pjåkiga siffror, vet du. Ja, men... Japp. What the fuck? Kom igen. Kom igen. Jag ska ljuga. Jag får ingen kraft när jag spottar härifrån. Kom igen. Ja, lätt. Vi är på delen där vi vanligtvis börjar gå och testa maskiner. De har inte jättemycket för bröst. Eller ja, det är ju mycket maskiner så man hittar ju inte något. Nej, det är ju ett hav.
Men grejen är ju bara att vi har kört de flesta, så det är såhär en hammerstrength, bröstpress. Folk har ju sett det, de är ingenting. Det är ingenting som vanliga pec-dex, inte någon så här transformer-grej som är... Ingen Chris som precis. På sport och fitness. Vi tänker, vi hoppar på lite hantlar, kör lite pec-dex sen kanske, vi får se, pumpa lite axlar. Vi får bara se vad vi känner för. Det finns ingenting nytt riktigt för bröst, så att vi, ja... De har sina egna hantlar. Det är coolt dock. Fast de känns dock tyngre än vad de borde. Inte bra. De här 30-sarna känns som att de väger 50. Nej. Shit vad, shit på som de faktiskt väger 50 också. Det är 30. Nej, visst är de inte 30. De här är inte de där är 40. 30. Det är 40. Typ, ja. Ja, de är inte 30 kilo. Det är inte 30. Det är åtminstone 37,5. Ja. Jag tror jag sänker för att rädda mina axlar. Alltså, det här känns inte bra. Men jag tror jag... Vad ska du ha? Jag går väl upp till 60 så här då. Chill. Fy fan, det här är inte 40. Chilla. Och jag är inte återhämtad, så vi får se hur många det här har vi. Kom in. Ja. Ja, bra. Vi lightar ju den här skiten. Alltså, pausa där. Alltså, de är inte 40 alltså. För 40 är ingen vikt. Okay. Men det där är fan 55. Jag ska flytta luren. Oh shit. Det var alltså legit, jag vill verkligen tävla i bowling, men jag är så jävla rädd för att bli hård på scen. Ja, men alltså, kolla, jag fattar inte riktigt. Du står på scen i liksom... De där, jag vet inte, man kan ju inte ens kalla det kallingar. Vad är det för något? Ja. Liten G-string liksom, ja, mysigt på snubbar. Du är på skitmycket test. Hur blir du inte hård? Någon måste ha blivit bricked på scenen. Det undrar jag också, men alltså, det har väl med maten nu att man inte har någon energi egentligen för att bli hård. Jag tror jag hade blivit hård på scenen. Man blir ju nervös, men alla står och kollar på. Du och jag är i different grade liksom. Vi... Du alltså, börjar banka på lektion. Om du börjar kittla mig kommer jag bara... Ny bröstövning, jag vet inte. Ja, vi måste ha någonting. Flies liksom. Det är nice. Ja, en pec-deck. Ah, det låter nice. Mm. Vi kör nog på det. Ja, det blir skitbra. Oh, för nu kommer jag hela vägen. Den var jävligt skön. Den var jätteskön. Det här är den skönaste pec-deck. Vi ska ju docka lite mer vitt. Jäklar. All this rap shit, I was gang banging and doing half beats on the cops and shit. And I'm straight from the shop, but I ball like a king up in Cali and shoot like Stojakovic. Keep applying that pressure, I go on the run. It ain't no letting up, ain't no stopping this. Had to tell my little brother to chill, gotta stay in the house. Come outside, he be popping shit. You ain't heard about us? Well, you need to go watch the news. Niggas know we be dropping shit. Got the feds on my ass in the hood, cause they think I'm the one who been buying them Glocks and shit. I'm just focused on music. They say my last tape was a classic, but I got some hotter shit. I be rocking the show, or if I'm not up in the studio. Jävligt, Radisson bro. Men jag behöver fan... Oh, det öppen! Bättre kondis dock. Jag kanske borde börja köra cardio. Man kan ju också öka kalorierna. Ja. Ja. Du fan det med. Väggarna är söndermanglade. Kimmerman, du kan ju fighting. Så, alltså, rata min teknik. Jag vann. Vad mer? Jag kan inte. Mike Tyson. And the most ferocious fight this ever been. He's no Alexander, I'm Alexander. Störst, minst läskiga personen när han snackar. Nej, alltså, men han går in i ringen. Han kan döda vem som helst. Och bara, and the most ferocious fight this ever been. He's Alexander. Jag vet inte fan vad han säger. Ett nytt segment här av Räkorna uppskattar. Det är epoxyglasad metall typ. Så här polished och skit. Jag vet inte om de har glasat metallen, men den är ju... Man blir ju lite intresserad i alla fall. Don't speak, no don't try. It's been a secret for the longest time. Don't run, no don't hide. Been running from it for the longest time. So many mornings I woke up confused in my dreams. Kom igen! Ja! Snart till! Ja då, kom igen! Snyggt! Halvrepsen är viktiga. Du tjänar mycket på dem, tror jag. Ja. Alltså, var inte rädd för att göra saker på gymmet. Var inte rädd för att gå tungt. Var inte rädd för... Det enda jag är rädd för, det är kvinnor. Jag är rädd för att gå och spränga på gymmet. Jag ska inte ljuga. Man är lite blygsam. Ja. Det värsta, när du dricker PVO, då måste du alltid gå och spränga efter. Så går med beta-tingles i rövhåret efteråt. Det är tufft.
Alltså jag är ganska fakt, men det där brukar inte hända mig. Du tar ju inte PVO. Nej, just det. Just det, jag glömde bort. Men jag har ändå rännskita 24-7. Kolla bara. Förresten, kan alla gå in på Instagram, följa Elias Kallajoki och skicka dickpics? Ja, och ni får även följa oss om ni vill. Ja, följ oss, räkorna på Insta. Jag sitter och shitpostar på Insta Stories. Lägger upp när jag gymmar. Ja. Det är lite omröstningar här, bara video-updates framförallt. Jag tror att det är det ni egentligen vill se. Ja, och lite mer så här, exclusive content från oss. Eller. Ja, ni har stått på händer och posar. Han har ju tagit lite smygbilder på mig som flyger upp ibland. Men... Jävla bra. Review på gymmet då. Alltså, de har ett posingrum, men det var inte öppet. Så vi kunde inte kolla pumpen. Men pumpen blev jävligt bra. Ja. Men sen har vi ju minus för saker som... De bänken. Hade ingen bänk. Precis. De var däremot riktigt plus för personalen var sjukt trevlig. Ja. Och de släppte in oss gratis. Men för övrigt, riktigt bra gym. Riktigt bra bodybuilding gym. Ja, precis. Det är ett riktigt demoniskt bodybuilding gym. Alla här, de är fokuserade på vinna tävlingen. Man såg så här 3 pers utan luva. Ja. Så det är så här, vart rankar vi då? Vi har 4 gym. 1 sport och fitness. Absolut. Den kommer nog inte röra sig därifrån på ett bra tag. Nej. Nej, alltså, jag tror vi... Jo, men vi gör så här. Ja, det här gymmet är nog inte 3. Det är nog 4. Gymmet i Stockholm är nog bättre. Ja. Men det, det var sån hype runt om så att det blir en lätta. Så att unbiased lista, sport och fitness, skrotnissarna, gymmet Stockholm, stark Södertälje. Ja, fast det är nära där i botten. Men sport och fitness, Upplands Väsby, ligger stabilt på nummer 1. Ja. På första plats. Alla de här gymmen är då långt över Nordic, Moraberg och Värnemarknad och allting. Liksom. Oh ja, alltså hit vill man gå hela tiden. Om det fanns i närheten skulle jag absolut signa upp. Oh ja. Nu har jag anturen i Kraftverket nära. Det är ju så här, säsong 2 Kraftverket vinner. Ja. Ja. Så alltså, om man vill sponsra Kraftverket till att bli ett av Sveriges bästa gym så får ni gärna göra det. Ja, vi kan ta emot lite sponsor för att bygga upp skiten. Det hade varit häftigt. Ja, men tack för att ni har kollat. Sug min snopp.